defensiv. Kan nästan hänga under pirken och anglarna. Limkroken består av en trekrok försedd med epoxylim. Abborren uppfattar pirken som en rival som försöker ta betet. Det attraherar abborrens avundsjuka beteende och lockar honom därför till hugg. Fiskar kan man ju få utlopp för sina naturintressen på skridskor också. Många som delar på isen. Nu ska vi se. Se det här. Där som får honom sitta timmar ut och timmar in. Tryckar för att minsta av honom som smäller det till. Det här med lyskroken, spelar en roll vad det är för färg, om det är lim eller garn? Jag vet inte. Jag brukar prova mig fram ibland med lite olika färger garnkrok, men idag har jag valt en röd och svart limkrok med lite antrongarn på. De här kostar ungefär 10-15 kronor i affären, men det är alltid roligt att skapa sina egna fiskeredskap, så tycker vi lämnar över till fiskeboa så får ni se om man gör sin egen limkrok. När man ska tillverka en limkrok så behöver man tre krokar, lite epoxylim och sen sådana här färgpulver som finns i en rad olika färger. Idag tänkte jag göra en gul och grön och röd krok och även lägga i lite grönt antrongarn. Det här kan se ut när den är färdig. Bara hem och testa. Det var smått. Jag har haft tur och fått lite större abborre. Perfekt storlek på matfisk det här. Så jag tänkte nog hem och filera de här, panera dem och slänga dem i pannan och lägga dem på en knäckemacka. Ja, tänkte att vi skulle tillreda dagens fångst. Och till det behöver vi en riktigt vass kniv. Fisken självklart. Mjöl, salt, peppar och någonting att steka med. Så kör vi igång.
Snabborren är fliad, det är bara att strö lite saltpeppar av dem. Och vända dem. Det är bara att lägga i abborrarna och låta dem steka en minut på var sida. Så där, då ser de ut att vara klara. Det är bara brännmacka och lägga på dem. Vad mummar du där? Hoppas ni fått inspiration nog nu, så kanske vi ses på Pimperisen någon gång. Och kom ihåg att ha kul och en termos med kaffe, det fyller dagen ut i vinterns kyla. Hej då! Sitter där den stora borren där borta. Jag tror nästan att vi ska ta och borra ner den. Hör du, 5 meter? Nej, ja. Har du att de får stora abborre? Nej. Har du fått nå? Nej, inte så mycket.